En nyckel till god struktur på jobbet är att samla alla dina att göra-uppgifter i samma lista. En lista du använder över tid snarare än skriver på nytt varje dag. Men var ska du ha din lista någonstans? Vilket verktyg är egentligen det rätta? Ja, det beror på vem du frågar. Och om du frågar mig så beror det på när du frågar. För detta är ett område där saker ändras fort och där nya verktyg introduceras ofta. Så idag, onsdagen den 27 oktober 2021, så är mina rekommendationer de här. Om du har Microsoft 365, kolla in Microsoft To-Do. Uppföljaren till den populära tjänsten Wunderlist, utvecklad av samma utvecklare, vilka köptes av Microsoft för några år sedan. To-Do har en snitsig app och är väl integrerad med de andra tjänsterna i Office 365. Och du kan till och med automatisera en del arbete genom Power Automate. Om du använder Outlook för att mejla i, men inte har Microsoft 365, använd Outlook Uppgifter, en inbyggd att göra-lista i Outlook som många fler borde använda. Du kan kategorisera dina uppgifter, du kan skapa uppgifter av mejl och designa dina egna vyer lätt. Om du istället arbetar i Google Workplace skulle jag, om jag var du, istället föredra Todoist. Todoist har ett rent och distraktionsfritt gränssnitt och har jättefin integration med Google-kalendern och Gmail. Men jag är själv Mac-användare och jag använder ingen av dessa. Istället använder jag Things, en stabil och pålitlig Mac-applikation som utvecklas långsamt. Men den har vad jag behöver och inget mer, så den passar mig jättebra. Med det sagt, om jag skulle välja ett nytt verktyg för min lista idag så skulle jag välja Todoist, eftersom det har utmärkt integration med mitt favoritautomatiseringsverktyg som heter Zapier. Men det finns såklart en uppsjö andra verktyg som jag inte har nämnt här. Vad använder du för att göra listverktyg? Kanske har du funnit ett som jag inte hittat än? Berätta för mig!